Volleyboll, en del av ett rikt liv. Volleyboll är en av världens största idrotter. Den attraherar allt ifrån spontanspelaren och motionären som vill leva ett aktivt liv till elitidrottaren som satsar på internationell karriär. Volleyboll utmanar och utvecklar spelarens individuella skicklighet, både fysiskt och mentalt. Samtidigt är det få idrotter som är så beroende av samarbete och lagets gemensamma förmåga. Volleyboll är kul och lockar till ett aktivt liv, hela livet. Välkommen in i volleybollfamiljen.